skada som den gjorde. Ta min armare. Hey! Det här kan vara så farligt sätt. Det skyddar bra. Luringen missade. Det räcker med skata. Får en hit igen. Det är över. Ulta går in. Det är kört. Är det? Det är hype. Det är hype. Skatan tar. De börjar klaga på chatten, va? De börjar klaga på Fertis Ultra faktiskt. Ja. Det är neutralt läge. Skatan lyckas det fram. Det är Konsta. Nice. Alltså, det här med Sakura, de fångar det. Det är så mycket skada. Ja, det är farligt. Det gör ont alltså. Ingen kan tutta. Vi kommer dansa med sina mixar. Ja, slide. Jag tror slide igen. Åh, tänk, visste det. Ja, det är... Åh, det är Mike. Fick vart jag skratt den igen. Mycket fokus. Spacing. Hör inte nära. Det här kan göra ont. Det kan göra ont att skratta lite. Gonsa är lite rädd. Våga inte riktigt. Snyggt. Åh, han spelade försiktigt. Nej, han bara körde igång. Mixar. Nej, han missade det. Åh, farligt det är så. Åh, snyggt att skratta. Nej, missat. Fokus igen. Och konstant! Båda missar! Skatan tar det! Skatan går in! Skatan tar det! Stockholmista free! Snyggt spelat av Skatan. Beautiful play alltså. Helt otroligt. Han är riktig mindreader. Jag tyckte han blockade otroligt bra. Det är det med fokusen. Det är det. Inte hela tiden, men i vissa tillfällen. Ja, visst. Alltså, grejen är att Skatan och Gonzalo, de har ju mött varandra i den här turneringen. Den här liknande turneringar. Det är bra att de får matcha från varandra. Ja, precis. Så de vet ju hur de ska hantera den här matchen. Och det märks ju verkligen på deras val i och i semisituationerna. Det är skillnad på kunna och inte kunna. Kan man inte matcha för en rena förlorare? Ja, det är kört alltså. Är det här... Det här är alltså loser bracket. Loser bracket semi. It's the battle of the century. Och vinnaren av de här möter Skatan. Nej, vinnaren av de här möter Gonza. Ah, är det så? Jag får se. Ja, men det är bra ju. Se, men det verkar... För Skatan slog ju ner Rättelman. Och... ja, exakt. Så det var winner final. Och så har vi loser semi. Och sen... Jag hoppas Yagami vinner. Jag hade verkligen tippat. Leo, jag är inte besviken. Hunt you down. Negative Edge kommer. Han hör dig nu. Negative Edge kommer att ta dig. Yagami, be careful. När vi körde internationella så spelade Yagami jättebra mot Etterman. Det var jättetajt. Båda hade jättedigt i det. Etterman hade matchen, men han vad hände? Jag tror det var Yagami stängde honom. Jag tror att Yagami lurade honom i en setup. Det här är alltså en matchup där Dalsim vill hålla sig ute. Jag och tycker det är en matchup, visst en dålig matchup för Dalsim också, men inte lika jobbig som Gons. Jag menar, FF. Nej, verkligen inte. För det här kanske är fokus, han kan hålla honom borta. Absolut. Här finns det ju ett visst mått av kontroll. Etterman kommer vilja köta in med sina Jagger Creep. Och Etterman bara trycker. Han går in. Han vill men ta den kommer inte. Etterman gör ett bra jobb. Oh, det blir Etterman. Nice. Etterman. Det är sjukt. Han har den väggen. Den där törnen i luften. Här. Oh! Ja, där är bestraffningen. Yagami kommer ut ur hörnet. Eller gör han det? Nej, spela Yagami. Yagami pressure game. Han bara, get the fuck out. Han pressar i hörnet istället för att backdasha. Yagami spelar fantastiskt. Yagami spelar otroligt bra.